En lagsport för dig som gillar något snabbt och tekniskt. Vi pratar om innebandy. Innebandy spelas i två klasser. Rullstolsinnebandy för dig med rörelsenedsättning och stående innebandy för dig med intellektuell funktionsnedsättning. Bra! Snygg väggpassning där. Varje spelare har en klubba som används för att skjuta innebandybollen. Du kan även använda glasögon som skydd mot bollar. Och för rullstolsinnebandy används en rullstol som är anpassad för sporten. Innebandy går ut på att få in bollen i motståndarens mål. Rullstolsinnebandy fungerar likadant, förutom att målvakterna får använda klubba. Johan! Kör Johan! I innebandy spelar både tjejer och killar tillsammans.